de som kör har blivit äldre, medan de har höjts rätt så radikalt de sista åren. Och kanske att man tar det lite lugnare. Och sen har motorcyklarna blivit betydligt bättre idag än vad de var för 15 år sedan. Mycket bättre bromsar, bättre fjädring. ABS finns på motorcyklar, standard på de flesta nya hojar idag. Så det gör mycket också. Antalet motorcyklister ökar. I Sverige finns nu 260 000 som åker båge. Men antalet motorcykelolyckor minskar överlag och kraftigt i Nordvästskåne. Här var antalet olyckor 30% färre i fjol än 2008. Eller i antalet 78 jämfört med 110. På intresseorganisationen Sveriges motorcyklister tror man minskningen beror på just en ökad ålder på de som kör och bättre utbildning, särskilt i säkerhetstänkande. Olja Lilja tillägger att utbildningen blivit bättre. Det vet han sedan hans fru tog körkort för några år sedan. Det var mycket snack om risk 1 och risk 2, men speciellt den som var praktisk var jättebra. Och det var, jag vet att hon fick jättebra utbildning och det var hyfsat tufft idag att klara körkortet. Ett annat problem för motorcyklisterna är kärlskador och gropar i asfalten som lagas med oljegrus. Gruset kan leda till fler olyckor, menar han. Ett önskemål hade ju varit om man inte hade lagt den här oljegrusen för att laga vägarna, för den är ett elände. Det så lagar den inte hålen vidare bra och sen sprätter den ut så den finns, ligger länge kvar i vägen och lägger sig i rondeller och lägger sig i kurvor där lätt kör omkull. Om statistiken kan förutse framtiden så kommer 50 motorcyklister att omkomma i Sverige i år och ytterligare 400 vara inblandade i svåra olyckor. Den vanligaste olyckstypen är en singelolycka. Majoriteten av dessa sker i en kurva och annars är det vanligast med kollision med annat fordon som inte uppmärksammat motorcykeln. Man kommer in i kurvan med alldeles för hög fart, så lite panik och sen antingen släpper man gasen eller ännu värre så bromsar man. Hur svårt är det, tycker du, att avgöra varje gång hur mycket man ska gasa in och ut ur en kurva? Du ska inte köra alldeles för fort ändå, men det behöver du träna fram. Det är lite beteende som man behöver träna på som inte är naturliga. Så det är erfarenheten som gör det. Det är inte svårt. Det kan hända mig också, givetvis.